Fon! Fon! Ja, kör nu. Får du så? Ja. Ja. Välkomna hit till, ni såg vart vi var. Vi är i Linus garage. Vi kommer mecka med hans 945 idag. Han kommer berätta snart varför. Det var ett tag sedan vi gjorde en uppdatering på den här nu. Typ, vad kan det vara? 2 månader sedan? 3? Det var i somras typ. Mm. När, innan jag byggde om Vimern, va? Jag skulle typ bygga om den veckan efter eller någonting. Så att Vimern hamnar på pallbockar och den här hamnar på pallbockar. Allting har liksom stått lite still. Men nu är vi tillbaka och vad ska vi meka med idag, Linus? Vad jag har gjort? Ja, vi börjar där. Fått upp den på pallbockar. Ja, men varför? Vad är det som har hänt? Ja, den rasar. Aj, aj. Sköt motorblock. Nej, det gjorde jag inte. Ser man vad du har skjutit? Ah, nej. Eller man kanske kan gissa. Man kanske kan ana varför det ser ut så här under. Ah. Det är ett bakaxelras. Ja. Var ute och börna lite. Jag nöp det. Mm. Nöp är typ, jag vet inte, långt. Bromsspår. Och sen satt jag fast, kunde inte köra. Men du har ju införskaffade resurser, eller hur? Jajamän. Ska vi gå och titta? Ja, det kan jag. Grejer och doningar. Jajamän. Uppmålad. Fin. En gammal epaxel, eller vad var det? Ja, en... ljusblå jappa var det. Mm, wow, tack för den. Ja, men jag tänkte fan det kanske är någon som tittar som bara, det var min jappa. Aha. Så då har jag din bakaxel här. Och den här är osvetsad. Ja. Ja, det är original. Ja. Originalbroms, originalskivor. I väldigt bra skick dock. Ja. Det är ytrost absolut, men det är inget slitet alls. Nej. Och sen hade vi beläggen. Som är då, alltså de är ju då nybytta precis innan Linus har hämtat den här. Så att det bra som går att... reservok. Exakt. Det som går att återanvända ska vi återanvända. Ja. Och det som inte går, det är för nytt. Yes! Så... Och vajer har jag. Det har jag inte på den gamla heller. Så egentligen, va? Va? Så kommer det väl bli en del på stativ. För att vi ska försöka riva ner den gamla bakaxeln nu på en kvart. Ja, en liten how to. Så vi har, jag har med Milwaukee-knacken och vi har med lite så att vi ska bara... Prr, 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 prr. Det blir lite how to, det blir lite turbomäck. Ja. Precis. Vi vill hinna ner och upp med en ny axel innan vi ska hem och det är redan kväll. Ja. Vi båda har jobb imorgon. Ja, ja, exakt. Men vi kör väl på. Ja, tycker jag. Mot 945. I dagens video så har vi en sponsor och det är Anything och de har faktiskt varit med förut och hjälpt oss flera gånger här. Det är ju så här, va. Folk handlar online. Folk tar det på avbetalning, på kredit och så vidare utan att man ens... Man tänker typ inte ens efter idag, utan man bara, beställ, schysst erbjudande, lite impulsköp kanske ibland. Och så tänker man inte på vilken ränta det blir på grejerna och vilken avbetalningsplan man väljer, utan man bara köper. Man kanske inte ens har pengarna på kontot. Så här är det. Köp inte på kredit, köp inte på dumma avbetalningar där ni inte tänker på att räntan är jättehög. Men om ni har gjort det, då finns Anything där för att hjälpa er. Och därför ska jag gå igenom idag hur det funkar med deras app. Så det Anything kan göra för dig, det är att sänka dina kostnader på dina krediter du har just nu. Du kan inte ta nya krediter och du ska absolut inte ta nya krediter. Utan det de vill göra, det är att sänka din ränta. För räntan du betalar, det är helt onödiga pengar. Om du har 20% ränta, herre min jösses, vad mycket onödig ränta du betalar då. Anything har faktiskt hjälpt svenskarna med att sänka sina räntor med 64%. Vilket är helt sjukt mycket pengar. Så du väljer då i Anyfin-appen att logga in och så signerar du och så väljer du då våra tjänster. Hur kan vi sänka din ränta? Det här är då ett exempel som vi har laddat upp här. Så vart har vi ett lån eller en kredit? Loggar vi in här. Och så ser vi där att jag har en delbetalning på 13 000 exempelvis. Så jag klickar på fortsätt. Fyller i min mail. Och efter ni gjort det då går ni till startsidan. Då ser man att du har ett nytt erbjudande. Så vi klickar där och kikar på det. Vi sänker dina kostnader med 61%. Det är alltså 61% mer till dig som sitter där och betalar på dina krediter. Och då är det såklart kan man se hur de har räknat.
Så om min skuld då var på 13 000 kronor innan, så har de sänkt 61% från 1740 vi betalade innan till 677 man kan betala nu. Vilket gör att vi kommer spara 1063 kronor att göra annat för. Och vill du då sänka dina kostnader, då signerar du bara. Och så får du erbjudandet och sätter upp en betalningsplan med Anyfin. Köp inte på krediter online. Be inte, liksom, fastna inte i så här erbjudanden som du tänker att oh, vilket bra erbjudande, det här måste jag slå till på om du inte har pengarna. Vänta till lön till du har pengarna och köp inte två par skor om du bara behövde ett par skor bara för att det andra paret var lite rea på. Om du ändå tänker ta en kredit för att betala det eller om du ändå tänker ta det på avbetalning, sluta med sånt. Har du fastnat i träsket och du sitter med höga avbetalningar, testa. Anyfin kanske kan sänka dina räntor i så fall. Om du då kan spara 1000 spänn i månaden, ja det är väl det perfekt i så fall. Tack Anyfin för att ni sponsrar videon. Klicka på länken här nere i beskrivningen och ladda hem appen och testa du också. Nu rullar videon vidare. Så, jag sätter Linus i jobb med att släppa kardan till att börja med. Men det kan ju inte använda knappen. Nej, jo. Och det ena hållet. Och så håller du emot med ring. Det är för storlek. Och sen typ 17 och 19 eller 19 och 19 eller 18 och 19 eller sånt där. Och medan Linus gör det så ska jag släppa på hundbenet. Där. Hundbenet är det som är över under. Ja. Eller? Ja. Eller till nack. Ja, men det blir man. Och så tappar jag peltor. Nej, men tjena här, ja. Vackert. Den guldiga är 19 där. Här har du satt på min egen storlek. Vad ska jag göra? Vi ska släppa stöten på det. Ja. Ska kolla vilka som passar här. Men det är 19 nu till. Jag ska skiva, men det är 19. Så hänger ni upp bromsoket så här i typ fjädern eller något. Så att den inte hänger i sin bromsslang. Ni kan heller inte hänga den i bakaxeln, för bakaxeln ska ju bort. Så. Det ska vara 18 hylsa. Där ringer. Här vill du ju dra med knacken, på den sidan. Okay. Han satt. Skiten. Nej, bussningen har släppt. Släpp på de två främre. Ja, det är de där som... Oj! Vad sa du? Det är de som... Fastnar skulle jag säga. Varför kommer den här fast? Snyggt! Nu hänger bakaxeln kvar i stötdämparna. De verkar kärva som tusan. Och sen är det tvärstaget bara. Sen är det släppa ner. Bort. Nu på sista steget, stötdämpa bak, sitter där under och där nere. Och titta. Där. Så vi lossar där, så tar vi ner dem med hela bakaxeln ner för att den, de där bultarna har rostat fast. Så ja. Vi lossar dem över fästen och tar med dem ner. Så sen är allt loss. Helt nya dämpare bak sen. Exakt, vi kör med domkraft här så vi pyser ner den med domkraften sen. Så håller, en håller balansen på den och en pyser ner den. Oh. Yes. Det blir bra. Han fastnar på andra sidan. Han kommer. Kör på. Vänta. Så. Kolla du så att den inte har krokat i bromsslangen på andra sidan för jorden här. Vilket fint spår!
Men vi har ett problem med dina stötdämpare. Eftersom du vill ha stötdämpare på din nya axel. Jag gick att trycka ihop den. Jag tog precis om att handskarna. Nu är vi under bilen. På det här staget som är, jag tror det kallas för momentstag, jag har säkert fel. I alla fall, Linus har haft ett konstigt klonkande. Vi har tänkt att det kanske är ett dåligt stödlager. Kör! Och så om vi tittar lite närmare här då. Då ser vi en hemmalagning. Och att hela den här delen här har spruckit. Ja, juckar lite. Runt om. Och jag vet inte om man ser, men vi ser liksom rakt igenom det där. Så man skulle behöva bygga nytt hela allt det där. Där har det spruckit i någon gammal lagning. Och den sidan har det spruckit i någon gammal lagning. Ja, den är jättedålig. Vilket har resulterat i att kardan har typ... Där har den nästan slitit hål i tanken. Och... Ja. Det där är inte bra alltså. Alls. Känner för att byta kaross på det. Men han har en powerflexbussning där uppe. Ja, för det... Den hjälper ju nu. Det där är ju typ jättedåligt. Sen är det någon som har 940 kalas. Linus ska städa lite här så jag drar en summering då. Tänker att han ska passa på att laga tanken innan det går hål i den. Han ska då... innan vi kan sätta upp den nya bakaxeln måste han köpa nya stötdämpare. För att de andra har rostat fast. Och de går att trycka in för hand så de är rätt slut. Bara kör vanliga typ biltema eller någonting. Sen kapa bort det dåliga rostet, slipa bort det dåliga rostet på bakgångsbryggan, kanske den heter. Jag vet inte vad den heter, jag säger olika hela tiden. Och bygga på där med ganska rejält gods. Så det blir tjockt, hårt och stabilt. Och när det är gjort, inte först då, kan vi sätta upp den nya bakaxeln. Annars är den ju klar för bäst, väl? Det är ja, nya jag trodde ju att jag hade fixat det. För det, var ju nya, det är ju nya bromsar runt om. Det var ju det som var största problemet. Ja, just det. Ni kommer ihåg att bromsarna var helt värdelösa på den här. Sen är det ju andra fjädrar fram. Ja. Men satt de fast ändå i skålen? Nej. Ja, jo. Ja, sen sätta fast de där fjädrarna i den nya bakaxeln i skålen. Ja, för det är fram så hänger inte fjädringen eller fjädrarna med topplagringen. Aha, det är topplagringsproblem där fram. Kan man öppna huvudet? Ja. För här är det ju... Jag har ju sprängt kyla. Kom jag på. När bakaxeln rasade sprängde jag kylan. Va? Ja. Var? Det är det som har läckt fram förresten. Alltså herregud. Ja, det har jag glömt bort. Mm. Så en ny kylare också. Där är det ett hål. Det lär du fixa. Okej. Jag vet inte, jag ser golvet i alla fall. Ja, men där är ju krocken. Ja, men det måste du fixa. Som att vi upptäckte att den hade blivit krockad. Ja, just det. Spola vätskedunk. Ja, just det. Den är krockad här nere. Mm. Så spola... Man ska inte behöva ta bort allt det här och typ räta ut det. Då får det helt perfekt igen. Är det någon som vill ha en 940 kaross så finns det. Byter mot en fräschare kaross. Mm. Alltså, du... Alltså, så här. Det här... Jag vet inte. Det är ingen bra kaross att bygga på. Nej. Den är ju rostig. Ja. Den är smälld. Den är ganska mycket smälld. Mm. Alltså om man kollar på hålen på... De är helt off. Liksom. Den här delen har liksom flyttat in sig ganska långt. Jag fick lite bilder skickade till mig på Insta att den var ganska sned när den satt i stolpen där. Mm. Jag vet inte. Skriv till Linus kanske. Ja, bara om, alltså det skulle... om det är någon som sitter på en schysst 940 kaross. Ja. För vi har en motor och låda som faktiskt funkar bra. Ja. Och går fint alltså. Ja, det skrapar ju bara femman. Men hur länge lägger man i femman liksom? Ja, så skriv till Linus på Instagram. Inte till mig för att jag har för mycket DM. Till mig. Och skriv bara om du har det exakt Linus vill ha. Antingen en rullande 940 som är billig och massa fix. Typ en rasad motor på. Ja. Eller en kaross som inte är tokrostig. Alltså rost, ja. Men alltså skärmar inte, och sånt är skitsamma. Inte men, som ni, den här är under liksom. Nej, trösklarna är ju intryckta överallt i ja, alla finns fyra hörn. Ingen lyftpunkt är hel. Nej, nej. Så det finns ju. Så kan väl då kan väl jag och Linus komma och hämta den bara på med min biltrailer eller med en biltransport eller någonting. Ja. Det blir ju en kul ja, fortsättning rulla, liksom. Så det här kanske har gått från att byta bakaxel till att byta kaross. Ja. Kanske bara, vi får se.
Det är inte, alltså, men får man en finare antingen, kaross också, så känns det ju som att man blir pushad till att göra lite mer. Antingen får man helt enkelt bestämma sig för att lägga tiden på att fixa den här, vilket inte är omöjligt. Nej. Det är nej. Mycket svets och mycket don, men ja. Eller så lägger man tiden på att motorswappa. För det är ju ändå R-spridarna, större turbo. Alltså det, maskinellt är den ju fin. Ja, ja. Så ja, Linus har lite fundering att göra. Och det ska ju bli en daily drift. 500 kusar. Linus KPH på Instagram. Ja. Så jag bara skicka DM om ni har något schysst förslag där. Jag tror vi rundar av där. Det får vara nog. Det får. Ha det gött. Hej då. Hej.